Okej, okay. Det här är en helt spontan filmning och det är inte några klipp eller någonting sånt. Nej. Ja. Vi borde egentligen göra det här live, men vi kan inte göra det live för man måste ha 100 prenumeranter för att göra det här live. Ja. Men vi vill bara säga tack så jättemycket för 69 prenumeranter! Yes! Okej, vidare, stopp. Nej, fan. Nej. I alla fall, vi har 69 prenumeranter och ultimata mål. Alltså det är inte typ 69 miljoner, det är inte typ 1069, inte typ 669 000. Det är exakt 69. Exakt 69. Precis, på pricken 69. Så nu har vi nått upp det målet och nu är nästa mål 100. Ja. Efter det är 1000 och därefter är det 1337. Vi kommer literally vara deprimerade när vi når 70 prenumeranter. Seriöst. Vi kommer vara deprimerade. 69 är det talet som vi har drömt om så länge. Vi har kämpat på ända sedan april, va? För de som inte fattar, 69, det sexigaste numret. Ja, det är en grej. Läs på om det, sök på det. Ja, sök på det. Men alltså ändå, det är så... Liksom... Vi har kämpat på ända sedan april har vi kämpat på mot oss. Mm-hmm. Ja, och nu har vi 69 prenumeranter. Ända sedan april har vi kämpat. April 2022 startade vi vår kanal. Och idag, vad är det för datum? Det är väl den 4 mars. 4 mars. Ja, den 4 mars 2023 så har vi 69 prenumeranter. 69. Och vi åkte ju skidor. Mm. Och vi frågade en kille som stod i liften och hade hand om det där. Han var typ en security. Han hållde koll så att liften gick bra och så. Mm. Och så frågade vi honom, kan du prenumerera på Kaos och Sinner? Och så han sa, ja det kan jag göra. Alltså vi gick av i luften. Fuck. Vid liften. Och Hubert bara, prenumerera på Kaos och Sinner. Ja exakt. Och så vi andra bara, vet du vad, fan, vi ber honom prenumerera. Och sen, ifall du kollar för det här, du är liftsnubben. Tack så jättemycket, du har gjort vårat liv så mycket bättre. Och kanalen också, tack så mycket, shoutout till dig. Du har gjort oss lyckliga. Alltså, shoutout till dig. Alltså. Den där killen förtjänar att bli miljonär. Ja, exakt. Han är fan en legend. Ja, i alla fall, alltså. 69 prenumeranter, återigen, jättekul. Den här videon har ju inga edits eller någonting sånt. Helt genuin video. Den här videon har inga edits för att det ska kännas som att det är en livestream. Ja. Ja, i alla fall. Tack för att ni kollat på den här tackvideon. Och återigen, tack för 69 prenumeranter. Vårt nästa mål är 100. Och vidare. Har du något att lägga till? Ger ni hajar? Hejdå. Nej. Gillar ni hajar? För jag har en... Megalodon. Nej, fan alltså. Ignorera att vi sa det. Okay. Det där hände vi inte. Vi sa det. Det där hände ja, inte. Men gilla inte och... Gilla och... gilla inte. Gilla den här videon. Men prenumerera inte, okej? Okay? Den som gör så vi får 70 prenumeranter. Jag kommer komma hem till dig. Bajsa i din brevlåda. Och bomba dig. Ifall någon antingen A-prenumererar eller prenumererar, då kommer vi bli helt rageiga. Ja, vi kommer bli deprimerade. Exakt, vi kommer vara deprimerade. Ända tills vi får 100 så kommer vi vara deprimerade. Ja, men tack så mycket för att ni supportat oss. 69 prenumeranter, let's go. Vi ses i nästa video. Vårt ultimata mål som vi någonsin ska nå upp till, det är 337. Så ifall ni ska prenumerera, då ber ni en hel jävla folkmassa eller en hel stad att prenumerera, för då får vi 337. Ja. Hej då! Hej då!